Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen avslutade vi utredningen kring mordet på Olof Palme. Vi avslutade hela den ljusläggningsserie som var den tydliga kontrasten mot en mörkläggning vi blivit drabbade av i snart 40 år. Vi kunde äntligen, förhoppningsvis utan att ha utsatt Arnold Sundqvist för ännu fler risker, förklara vad det var vi hade blivit helt grindvaktade med under så lång tid, när vi konkret och sakligt kunde visa att utländsk media, författare från andra länder, hade mycket bättre insikt om vad som egentligen låg bakom mordet på vår statsminister. Hur det i alla detaljer om bulvansmugglingar av mycket avancerade vapen med amerikanska komponenter till krigförande länder som Iran orsakade stor skada som världsdominerande USA inte kunde låta fortsätta, vilket blev väldigt tydligt i alla de hot som framfördes till Palme. Så när man väl gräver i det verkliga händelseförloppet och söker svar kontexten för både de inblandade personerna, nationerna eller tiden som var på 80-talet, så framträder en helt annan sanning än den vi blivit hjärntvättad med under alla år. Hoppas verkligen alla nu förstår att smutsiga vapensmugglingar till krigförande länder, topphemlig CIA-skapad Stay-Behind-organisation inom polisen och Säpo och dess övning på mordkvällen, samtidigt som Sverige inofficiellt redan var den 17:e medlemmen i NATO, är skälen som låg bakom mörkläggningen. Vi har även lärt oss så mycket mer om hur smutsigt och på vilket förnedrande sätt som mörkläggningen har bedrivits på under alla år. Hur många oskyldiga personer som blivit drabbade för att charaderna kring mörkläggningen ska kunna upprätthållas. Hur nya generationer av politiker, myndighetsföreträdare och personer som knappt var födda vid tiden för mordet och kanske inte ens minns hur otroligt stort som denna milstolpe var i svensk modern historia när ingen förstod hur det kunde hända på en vanlig gata på stan en fredagskväll. Än värre det öppna sår som blev större och större när avslöjanden om en verklig mörkläggning regelbundet uppträtt och märkliga uttalanden kantat utredningen genom åren. Och det jobbiga med att någon verklig mördare aldrig fick sitt straff. I ett land där polisen ofta löser brott och mycket sällan tappar bort, förvanskar eller glömmer uppgifter på många märkliga ställen i utredningen. Och att politiker avslöjande nog inte ens ställer dessa pinsamma personer och ageranden till svars. I generationer av politiker. Hur medvetna och avsiktliga utpekanden av helt oskyldiga personer med början redan under mordnatten som har pågått i så många år, utan att någon från politiskt håll dragit näven i bordet och faktiskt förespråkat en medborgarkommission med nya friska ögon från allmänheten som får ta del av allt material från utredningen för att granska hela etablissemangets sektliknande mörkläggande. Hur inga svenska partier ens har drivit en frågan för att i alla fall ge medborgarna i detta land en möjlighet att rösta på ett parti som vill och tror på att sanningen en dag kommer att släppa oss friare. Hur så många oskyldiga blivit utpekade, drabbade och en till och med dömd i svensk domstol för mordet.
Den person som med medias sjukliga cirkusbevakning skulle få hela befolkningen att tro att han var en skyldig ändå, fast han blev frikänd i hovrätten. En person som inte ens var norr om Kungsgatan i stan på mordkvällen, förutom på ett pendeltåg. Som inte ens hade ett motiv att mörda Palme som han gillade. Till och med utan ett verkligt motiv från den utpekade lyckades alltså hela befolkningen bedras som en flock får. Men det är trots allt här vi återkommer till det viktiga resonemanget jag lyft flera gånger. Det sjukliga i att mörkläggande krafter, på bästa sändningstid i statstelevisionen och andra sammanhang, sprida det helt förödande budskapet att vittnesmål och vittnen inte går att lita på. Det är så fruktansvärt sjukt hur detta får pågå utan att ens rättsliga myndigheter eller personer med kunskap gör sina röster hörda och tar debatten. Det är otroligt viktigt att människor kan och vill lämna uppgifter om händelser som sker. Att det finns en önskan och en uppskattning från hela samhället att det görs. Att vittnen, ofta helt vanliga människor, kan komma att vara mycket betydelsefulla för att de varit på en viss plats ett visst tillfälle och kan hjälpa till att vi kan utreda fler brott och alla kan uppskattas för att vi håller koll i samhället. Därför kan bara krasst se på vad som hände vid Palmemordet med flera av de drabbade. Vad har vi för resultat av det? Anna Hages liv påverkades mycket negativt av det hon offrade på mordkvällen bara för att hon, ung och engagerad, trodde att hon kunde göra skillnad för en person som hon såg ramlade i gatan. En helt fantastisk insats som hon fick lida för och leva med resten av livet, och då inte i en positiv bemärkelse. Vi har finskorna som förstod att de hade sett något avslöjande som utan tvekan kunde kopplas till mordet några minuter senare. Något de lovade varandra att aldrig berätta för någon om, men som lyckligtvis för oss som sökt svaren kring mordet trots allt kom fram flera år senare. Fantastiska uppgifter som verkligen kunde förklara hur vi hade polisman AA som en förberedd syndabock vid mordplatsen på mordkvällen. Eller vittnet Nieminen, som tyvärr inte finns med oss längre och kan berätta om hur hon blev utsatt för saker när alla visste att hon bar på hemligheter som inte fick komma ut. Speciellt inte som hon troligen blev lovad att den redan gifta Ahmed, som hon festade med på mordkvällen, skulle hållas utanför hela uppståndelsen mot att Nieminen ljög om de poliser hon skulle ha träffat nedanför trappan. De här verkliga berättelserna fick vi aldrig låta personer berätta om själva med egna ord. Berättelser som skulle förklara så mycket. Som skulle utveckla och öka förståelsen hos många fler än bara de drabbade. Som skulle utveckla vittnespsykologin i de faktiska omständigheterna som legat till grund för de förhören som finns i utredningen. Det är också här som vi oundvikligen kommer in på mitt engagemang inom vittnespsykologisk kunskap. Den kunskap som legat till grund för hela denna utredning. Den kunskap som har förvandlat pusselbitar till verkliga bitar i det färdiglagda pusslet kring Palmemordet. Det ämne och den forskningsbaserade kunskapen som dagligen utvecklas runt om i världen och tillämpas som metoder i brottsutredningar. Ni minns väl också det ämnet som några få mörkläggare har försökt sig på att ge sken av att de kan något om under åren, när de istället bara pinsamt har avslöjat sig i de uppenbara vinklingar och körsbärsplockningar de gjort. Som inte har kunnat förklaras av vetenskapligt grundade studier. Det som också har avslöjat många är att även jag har brister inom detta område som jag hela tiden utvecklas inom. Men ingen av dessa mörkläggare har någon gång granskat och rättat mig det. Något som jag såklart nu kan dela med mig av om intresse finns. När jag väl har förstått vad jag tidigare missförstått så har jag fortsatt som tidigare i hopp om att jag till slut stöter på någon som rättar mig och som jag då förhoppningsvis kan få en mer konstruktiv diskussion om verklig kunskap. Så för mig har det varit ett pågående test eller en studie för någon som är intresserad av det. Och det är kanske här den största sorgen finns i den kontexten. Vart är alla de personer som vill lära sig mer, vill förstå hur det gick att få fram så mycket mer av allt det material som vi alla har tillgång till? Var är de som nyfiket frågar vilka metoder som har använts? Hur gör man? Var kommer kunskapen ifrån? Vilka böcker, forskningsrapporter, YouTube-videos med erkända personer som styrker analyserna har använts?
Jag vet inte om just det säger mer om det svenska samhället i stort än något annat. Eller är det bara bubblan jag, och möjligen Youtubes begränsningar, befinner mig i? Är det bara äldre personer som har slutat lära sig nytt i livet som följer kanalen och utredningen? Hur tar man reda på om en utsaga talar för att den är sann än motsatsen? Är det ingen som vill lära sig? Som vill kunna förstå när andra berättar en historia och om den verkligen är självupplevd eller inte? Det går såklart att inse att alla inte har samma nyfikna intresse som en själv inom ett visst område. Men när det handlar om all den tid som många har lagt på Palmemordet, forumen och utredningen, så är det för mig konstigt när inte verklig kunskap som otvivelaktigt kan tillämpas praktiskt på just detta material inte väcker mycket mer nyfikenhet hos olika personer. Någon får gärna förklara mer. Vilket i sin röda tråd i alla fall leder oss in på det otroligt viktiga i hela denna utredning. Att allt har haft sin utgångspunkt i vad som hände runt mordplatsen vid tiden för mordet och att all denna information som har avslöjats aldrig hade kommit fram om det inte varit för alla fantastiska vittnen och deras observationer på mordkvällen. De allra flesta har vi redovisat i detalj i alla de avsnitt som vi släppt på kanalen. Vi har även i många avsnitt haft rena hyllningar till olika vittnen för både vad de har bidragit med och vad de också har blivit utsatta för av Palmeskenutredningen och andra mörkläggare. Med all den kunskap om hur tidig den direkta mörkläggningen var så är det också mycket lättare att förstå hur fula poliserna i Palmeskenutredningen var när de exempelvis väntade nästan 2 veckor med att förhöra vittnet Morelius, som de visste hade sett det absolut mest centrala vid skottögonblicket. Och att Morelius även suttit på platsen en stund och mycket väl kan ha sett allt det andra de gärna inte ville skulle komma fram. Det avslöjande konfrontativa förhöret som sedan hölls med Morelius för att påverka honom negativt inför förhöret. Ingen annan har hittills ens ifrågasatt den hantering som poliser legat bakom i utredningen. I de smutsiga, ointresserade, manipulerande förhör som hållits med vanliga oskyldiga vittnen, som idag skulle klassas som rena påverkansoperationer, i det modeord som nu sprids i MS-kläcksammanhang. Ingen hade tidigare hittat de uppenbara manipulerade förhören, handlingarna eller de helt genomskinliga efterkonstruerade tillrättaläggningarna som sker när tidsgeneralen Jan Lenninge, Holmers högra hand, ska försöka trolla bort 6 minuter av verkligheten och få det att stämma med alla berättelser från mordplatsen. Detta oavsett att de flesta redan läst bröderna Putiainens fantastiska bok och förstår att det är saker som absolut inte går ihop tidsmässigt. Trots detta verkar en stor del av det ohälsosamma förtroendet för svenska myndigheter bestå och att inga dokument från utredningen kan vara manipulerade. Det är för mig fascinerande. Men det kanske är mig det fel på, eller rätt, hur man nu vill klassa det. Oavsett rätt eller fel så talar resultatet för sig själv. Det är denna inställning och arbetsmetod som i alla fall har lyft fram så många nya avslöjande sanningar genom åren på denna kanal. Du hade aldrig hört om Olof Palmes vän från Kreta, Theo och mötet vid reklampelaren innan. Inget om att Engström stoppade Söderström på Kungsgatan. Inget om att polisman AA var utplacerad som syndabock med synligt vapen och walkie-talkie vid mordplatsen, bara minuter innan Sveriges statsminister blir avrättad av en yrkesmördare från södra Afrika. Och att det aldrig har handlat om någon som helst slump i det. Samma yrkesmördare som det finns uppgifter på papper, hur mycket han fick betalt för mordet och från vilket konto som pengarna betalades från. Från en visselblåsare som bytte sida och träffade en nyfiken, ärlig och skärpt norrländsk dokumentärfilmare för över 30 år sedan. Så även om folk får bilda sig en egen uppfattning om vad som är sant eller inte i denna utredning och lyfts fram på kanalen, så är det i alla fall ett försök att svara på alla de märkliga uttalanden som kantat denna utredning under alla år. Vi skulle kunna i eftertexternas inramning kalla det som lyfts fram, som att det skulle ha inspirerats av verkliga händelser. Och att även namn kan ha inspirerats av namn på verkliga personer. Hoppas många har lärt sig skillnaden i att granska och kritisera andra är en del i att försöka få fram sanningen så länge man gör det sakligt och konkret som möjligt.
Att till viss del provocera fram sanningarna är nödvändigt för att tvinga personer att välja sida och sedan uppenbart avslöja sig själva i reaktionerna eller svaren. Speciellt i de fall där det är så uppenbart hur mörkläggare ger sig på vittnen och hånar, förlöjligar eller misskrediterar dem som personer eller deras uppgifter. Eller kanske det värsta av allt, när man sjukligt ger sig på Anna Hage efter allt hon varit med om och fått stå ut med genom åren. Målar ut henne som en girig, bekräftelsesökande, labil, möjlig mytoman, bara för att förminska hennes bok och insats i att lyfta fram nya viktiga och relevanta uppgifter runt Palmemordet. Det är så sjukt smutsigt, och att denna person fortfarande har en möjlighet att fortsätta sprida sjukliga hemsnickrade narrativ är bara sorgligt. Den som hyllar, gillar eller betalar för detta är lika medskyldig till övergreppen på hjältarna från mordkvällen. Men med det sagt så är det konkreta uppgifter i förhören och andra sammanhang som verkligen ligger till grund för ljusläggningen runt mordplatsen. För att påminna om det så lyfter vi för sista gången fram många av dessa för att alla ska förstå att det var i denna kärna som utgångspunkten hela tiden har varit. Så vi fyller på med vittnet Hages fantastiska uppgifter om vad som hände vid mordplatsen. Men även hennes senare uppgifter om att hon även sett paret Palme stått och pratat med en person. Hennes uppgifter om hur smidigt som en panter yrkesmördaren Anthony White rörde sig. Även att han hade snygg kropp. Hennes kamrat Karin Johansson, som lämnade uppgifter om hur märkligt Lisbeth betedde sig vid mordplatsen, som även om inte Karin själv förstod det, nu får sin helt rimliga förklaring. Karin som också berättade det mycket viktiga i att det tog mellan 7 till 10 minuter innan polisen kom till platsen. Och som också avslöjade att de under förhören försökte påverka henne att säga saker hon inte kunde stå för, som vart konserthuset låg. Vi har den initialt mycket viktiga personen Delsbon, som inte bara är den som larmar och stannar på platsen för att hjälpa till, utan även är den som verkligen beskriver mötet vid reklampelaren så ingående, med hur personerna stod sinsemellan, vilket innebär att mötesscenariot utan tvekan är ett faktum. Även uppgifterna som Delsbon lämnar till vinden om signalementet på Theo i den blåa jackan är helt avgörande för vad det faktiskt var han såg av händelserna och inte. Vad han hade sin riktade uppmärksamhet. Tyvärr föll Delsbon senare för Palmeskenutredningens argument eller hot och valde att ställa upp på lögnerna och blev sedan en stor del i mörkläggningsarbetet under flera år. Något som han dock ångrade många år efteråt, när han åter hävdade att mötet hade ägt rum. Vi har vittnet Morelius, som kanske har de absolut mest avgörande uppgifterna i att det både var en väntande Anthony White vid Dekorima-hörnan och som man även sett komma från reklampelaren tidigare. Morelius har lämnat den otroligt avgörande uppgiften att det bara var paret Palme som kom gående förbi gärningsmannen i Dekorima-hörnet innan skotten faller. Även uppgiften om att något var speciellt med reklampelaren, där såklart den lämnade Theo, stod kvar i samband med att skotten avlossades framför ögonen på Morelius på första parkett. Morelius är även den som ända upp i rätten hävdat att det var Palme som sköts med 2 skott och förklarade då bort alla lögnerna att Lisbeth skulle ha blivit träffad av någon kula. Denna efterkonstruktion, som bara handlade om att göra henne till målsägande för att kunna ljuga under ed i rätten. Vi har det fantastiska vittnet Björkman som hörde att de 3 personerna hade trevligt och även att Björkman i sina första lämnade uppgifter till polisen beskrev den han sett vid reklampelaren med en blå jacka som var lika lång som hans egen. Att även den personen var lika lång som honom. Även uppgifterna Björkman senare kom i förhör, att gärningsmannen kan ha varit en annan och stått och väntat runt hörnet, styrker också att Björkman senare insett hur allt egentligen hade gått till och att den han först såg, Theo, helt naturligt kan ha blandats ihop med gärningsmannen då han samtidigt, som han uppger själv, letade efter sina vänner som han trodde skulle komma gående på Sveavägen norrut. Men framförallt är det helt fantastiskt i rätten när Björkman helt plötsligt kommer på att han strax före skotten kommer på att någon passerar honom söderut på Sveavägen. Det är nämligen med stor sannolikhet tidsmässigt Engström som är på väg till tunnelbanan och som hinner in på Tunnelgatan i Dekorima-ljuset när skotten faller bakom ryggen på honom. Och som jag spekulerat i,
Kanske är det just denna passering som till och med får Björkman att börja röra sig mer söderut och gör så att han hamnar nästan mitt i händelsernas centrum. Vi har även vittnet Fauci som ser den efterföljande Theo på Sveavägen när han möter paret Palme. Personen som var för gammal för att vara livvakt. Fauci vars uppgifter faktiskt ledde till att det räknades fram en oförklarad lucka på cirka 40 sekunder som stöder uppgifterna från de andra vittnena om ett möte vid reklampelaren innan skotten. Men även de helt avgörande uppgifterna om att när Fauci hört skotten och vänt sig om såg samma blå jacka försvinna in i ett prång som på bilder över mordplatsen uppenbart handlar om den varuingång som fanns in till Dekorima i höjd med reklampelaren. Det bekräftar verkligen uppgifterna om att Theo gömde sig där innan han försvann norrut på Sveavägen och sedan stötte på vittnen Cedergren och Brevitz, nordost om mordplatsen. Håller vi oss till Sveavägen har vi det viktiga vittnet Pia Engström som var på samma biograf och film som paret Palme och som stod och väntade på bussen. Samtidigt som hon följde paret Palme med blicken och kunde hela vägen upp i rättegångarna hävda att det var ingen som följde paret Palme ända fram till kiosken utanför Adolf Fredriks kyrka. Vilket såklart helt förkastar Mårten Palmes påhittade uppgifter om en efterföljande man från möbelaffären. Det helt påhittade vittnesförhöret som skapades redan under mordnatten utan Mårtens inblandning för att snabbt kunna sätta dit den första oskyldiga syndabocken för mordet. Den galne österrikaren Walter Kirisits. Vi har såklart vittnet Wennerling med sina fantastiska skisser som var helt avgörande i beläggen i de otroligt detaljrika ansiktsdetaljerna kunna få ner Theo på Sveavägen på mordkvällen. Den dagen jag hittade detta visste jag att det aldrig kommer att gå att stoppa sanningen från att komma fram till slut. Även uppgifter från Wennerling om att hon blivit hjärntvättat med tusentals bilder av Palmeskenutredningen bara för att de skulle försöka tvätta bort hennes minnesbilder från näthinnan avslöjar såklart de smutsiga metoderna som användes och som går helt emot de principer och rutiner för hur man får behandla vittnen i brottmål. Även denna typ av avslöjande uppgifter från Palmeskenutredningens håll hade ingen ens förstått om inte denna utredning blivit av. Vi har redan så många gånger redogjort för vad som sedan hände på Tunnelgatan, trapporna och uppe på åsen med det fantastiska vittnet Jeppsson. Som utan hans beskrivning av hur han gick runt och letade efter den han trodde var gärningsman på åsen i flera minuter hade blivit svårt att förstå vart de borttrollade 6 minuterna. Även uppgiften om hur han såg polisman Djurfält gömma sig bakom bilar som verkligen förklarar att Djurfält precis slarvigt ställt tillbaka sin privata bil efter att ha suttit på Sveavägen i samband med mötet och skotten. Jeppsson som även senare informerade Palmeskenutredningen om att han bara antagit att det var gärningsmannen han såg springa upp för trapporna och att han möjligen tror att det var Engström han såg. Både på grund av kroppsform och rörelsemönster. Även vittnet Nieminens uppgifter om handledsväskan, fladdrande rock och lågskor bekräftar uppgifterna om att det bara kan ha varit Engström och ingen annan som sprang upp på åsen och ner på David Bagares gata. Även Engström i sina fliende och förväxlade lögner som var så enkla att koda av i att han ljög om det mesta som hände vid mordplatsen. Hur det bara tog några dagar och nätter innan jag precis förstod varför han ljög som han gjorde. Eftersom det blir så övertydligt i hans framflyttade tider och egna uppgifter om förväxlingar med mördaren. Och hans lättavslöjade lögnaktiga redogörelser för vad han skulle ha gjort vid mordplatsen och i vilken ordning det skulle ha hänt. När jag väl förstod att Engström stoppade poliskommissarie Söderström på Kungsgatan och de efterkonstruerade tillverkade förhören med den påhittade taxichauffören och förflyttningarna av mötesplatsen på Kungsgatan så kände jag nog redan där att detta skulle kunna gå hela vägen. Det var alltså bara efter några dagar, med rätt kunskap. Att Söderström väl kom som första polis och befäl till platsen behöver vi nog inte längre ens fundera över vilken påverkan det har haft för denna utredning. Söderströms uppgifter om de verkliga tiderna och vad som faktiskt hände när han kom till platsen. Lisbeths märkliga beteende och vem som sa vad kommer att gå till historien som den mest hedersamma polisen kring Palmemordet med tanke på allt som man sedan fick utstå resten av sitt liv. Och det fortsatta engagemanget som man bidragit med genom åren efteråt är både inspirerande och beundransvärt. Det går förstås att fortsätta i samma anda som vi redan redogjort för under så många år.
Men den viktiga avslutande poängen är att när man väl hade hela det avgörande händelseförloppet klart för sig vid själva mordplatsen, så var det mycket enklare att bygga på med andra omständigheter. Att det gick att gräva vidare kring en grekisk man, som senare blev Theo, Kreta, Sydafrika och självklart det kanske mest uppenbara så här med facit i denna säsong i handen, att det aldrig var en slump att det bara råkade vara en samtidig Stay-Behindövning, samtidigt som mordet på Sveriges demokratiskt valda statsminister skedde på öppen gata. Utan livvakter och att yrkesmördaren Anthony White enkelt kom undan. Trots att han dagarna efter syntes i Säpos lokaler. Alla dessa avslöjanden bygger alltså på verkliga, konkreta och relevanta uppgifter från utredningsmaterialet. Det är inga gissningar eller spekulationer. Det är tolkningar och bedömningar som kan vara fel, men då får andra försöka komma med bättre argument om vad som är fel och förklara varför. Eller ännu hellre komma med bättre tolkningar och förklaringar som leder framåt. Men det är här som granskningarna och den sakliga och grundade kritiken avslöjande lyser helt med sin frånvaro. Och jag hoppas nu att alla förstår varför det är så. Det är faktiskt inte svårare än så. Även om utläggningen blev något långrandigt summerande, så måste det absolut mest grundläggande tacket för att denna serie ens blev av och kunde innehålla så mycket viktiga uppgifter och fantastiska berättelser, utan tvekan hamna hos de inblandade, indragna, helt oskyldiga personerna som bara råkade hamna i allt detta, en kall februarikväll för snart 40 år sedan. Utan dessa personer och deras uppgifter hade det varit mycket svårt att kunna gräva fram det som nu finns framme. Det är därför som alla dessa personer behöver få sin rättmätiga upprättelse. Och för de som inte finns med oss, finns säkerligen anhöriga som har fått lida för hur personer blivit behandlade genom åren. Även personer som delsbon, som blivit indragen i mörkläggningen av motiv som man gärna får redovisa själv, så är det så viktigt att förstå personer i sin verkliga kontext. För att undvika att falla för det generella attributionsfelet som tagits upp flera gånger på kanalen. Där många är så snabba på att döma andra utan att ha en grundläggande utgångspunkt, eller i alla fall ett intresse av att utforska, om det är så att det finns omständigheter som du inte har en aning om. Och visste du om dessa kanske det är så enkelt att du skulle kunna gjort samma val i samma situation. Så för att fylla på med kunskapen och tolkningen av vittnesförhören så är det egentligen samma kunskap att använda på andra sidan. Att avslöja mörkläggarna. Även deras utsagor, reaktioner och vinklingar är på samma sätt lika enkelt att avslöja genom att bara analysera innehållet och förändringar över tid. Vilken kunskap de borde ha, som de inte lyfter fram när de borde. Vad de lyfter fram som relevant, när det inte är det. När de förminskar uppgifter som försöker döljas och smusslas undan. Det är precis som att avslöja gärningsmän i förhör genom att bara låta dem prata på och avslöja sig själva i de motsägelsefulla uppgifterna. Ibland får man som i förhör provocera fram lite genom strategiskt användande av belägg, eller SUE, strategic use of evidence, för att få fram nya avslöjande svar eller reaktioner. Något som jag verkligen har presenterat många exempel på genom hela utredningen. Reaktioner som resulterar i hot om polisanmälningar och nedstängning av kanalen. Rena förtalsangrepp om hur jag skulle vara en tjuv och kriminell för att jag använder uppgifter som hjälp för min framställning utan att tjäna en enda krona på allt det jag gjort. Rena personpåhopp blandade med hånande och sjukdomsstämplande kommentarer. Allt för att slippa svara på den sakliga och relevanta kritiken som förs fram. Samma metoder som Klägget använt länge i att stänga av eller ignorera det som förs fram. Rent analysmässigt är det alltså i princip samma metoder för att kontrollera trovärdighet och tillförlitlighet oavsett utsaga. Det är resultatet som talar för eller emot om det kan vara sant eller har brister som behöver utredas vidare. Fördelen med mörkläggarna är att de hela tiden producerar bristfälligt material och därigenom blir lätt att genomskåda jämfört med vittnen eller misstänkta som bara håller tyst. Lägg därtill den överlägsna och självgoda attityd som dessa personer har och som skiner igenom i allt de gör, så blir såklart analysarbetet ännu enklare att genomföra.
Ni minns väl den mörkläggande självgoda poeten med sina mystiska sagor från mordplatsen med förförisk musik, som envisades med att visa upp sig själv i sina långa pretentiösa monologer. Men varje gång han ljög så rörde sig stolen, som ett tydligt fysiskt exempel på när det medvetna obekväma inte går att hindra för vissa individer. Det som är så avslöjande är att han inte ens vet om att det här är precis det som forskningen redan har tagit reda på och studerat. Hur vissa fysiska ageranden kan påvisa lögner och undanhållande av information. Så när just denna person försöker ge sken av att han har någon som helst kompetens för att vinkla sanningen till något helt annat, så blir det bara skrattretande komiskt. Och ännu roligare för att han själv inte ens förstår varför. Så även mörkläggarna måste även få en del uppmärksamhet i eftertexterna, eftersom de har varit så dåliga på att hantera detta. Några hyllningar blir det såklart inte tal om. Och självklart har flera varit bättre än andra, och jag är inte den som är ärlig om jag inte lyfter fram hur lurad jag har blivit av flera stycken mörkläggare. Självkritiskt kan jag se hur det har baserats på en alltför godtrogen subjektiv bias. Exempelvis i form att jag aldrig trodde att Borgnäs skulle ha varit en del i det hela, förrän jag lärde mig mer om på vilket sätt den hårda vägen. Och slutligen går det inte att i eftertexterna missa att nämna de otroliga förebilder som denna utredning kommit i kontakt med och bjudit på genom åren. Personer som inspirerat, både i grävandet, argumenterandet och även i det språkliga. Andra får väl bedöma hur jag har påverkats av alla dessa i mina formuleringar när någon analyserar även detta arbete i framtiden. Men många personer har påverkat. De som har en ärlig, hederlig och sund grundläggande moralisk kompass som grund i det de gör. Personer som Sven Ahner, Gösta Söderström, Fritz G. Pettersson, Åke Rimborn, Arnold Sundqvist, Boris Ersson, Anders Leopold, Lars Krantz och många fler. Även de visselblåsare som tagit otroligt stora risker, ofta med livet som insats för att lyfta fram viktiga och relevanta uppgifter runt mordet, som Chip Tatum, Rian Stander, Dirk Coetz och till och med Eugene Don Kock. Holmers chaufför Dallas Dahlgren, Jerry Martninger, Björn Gillberg, Bertil Vedin med flera. Att det finns personer som har varit på den goda sidan i att ha mod att våga utmana för att verkligen få veta är något beundransvärt för någon som i alla fall har samma drivkraft att försöka förstå den omvärld vi lever i, och även om flera av dessa aldrig nådde i mål och några av dessa hamnade helt fel i sina slutsatser. Så är det drivkraften och engagemanget som är mycket inspirerande och drivande för att kunna lyckas genomföra en utredning som spänner över ett par år. Så ibland hittar man de guldkorn av visselblåsare som inspirerar till att fortsätta och hitta nya sätt att nå ut med det man hittat och vill få fram. Och precis här vill jag avsluta hela grävandet med att alla verkligen försöker förstå hur mörklagt hela Palmemordet och den bakomliggande orsaken till det med vapensmugglingarna av Robot 70 till Iran var vid tiden för mordet. Det blir också en folkbildande lektion i hur många av dessa smutsiga aktiviteter som regeringar, myndigheter och propagandamedia hanterade avslöjande uppmärksammade händelser. I vad som bättre beskrivs som att man ger folket en liten del, så slutar de efterfråga de stora avslöjandena. Att några personer får bära hundhuvudet för att skydda andra, värre brottslingar som vet om, men håller sig undan. Ge dem en ensam galen syndabock, så förstår de inte att det var hela CIA eller västliga underrättelsetjänster som låg bakom. Det går nämligen att så långt i efterhand nästan bara att knyta Boforsskandalerna till mutskandalerna i försäljningen av kanoner till Indien. Det är absolut allvarligt, men egentligen var det inget ovanligt alls med mutor vid tiden för mordet. Det var mer än standard, eftersom det rörde sig om stora belopp och smutsiga affärer. Man behövde helt enkelt betala folk stora summor för att hålla tyst. Problemet var bara att man försökte hålla befolkningarna i olika länder utanför allt detta. Speciellt utsatta var självklart de i Indien, som valkampanjade på att stoppa korruptionen, som sällan gick att undvika i samband med vapenaffärer. Det är klart det blir en skandal av det då. Så det som skapade mest rubriker och fick ta överhanden efter mordet på Olof Palme var affärerna med Indien.
Allt som hade med Robot 70 och smugglingarna till Iran hamnade mer i skymundan. Det städades bort. Några chefer på Bofors fick ta smällen. Betala böter och fick villkorlig dom. Liknande händelser som Holmér efter smuggelaffärerna med Ebbe Carlsson. Inga politiker ställdes till svars och blev dömda. Cheferna på Bofors tystades. Och precis som Göran Björkdahl nyligen uppgav så visste cheferna att de kunde fälla regeringen om sanningen kom fram. Något som Björkdahl redogjorde för så här. När det handlade om uppgifter från Martin Ardbo på Bofors, de hittade hemma hos honom. I hans dagbok som beslagtogs när han inte var hemma då skriver han: om sanningen om Palmes inblandning kommer fram så kommer regeringen att falla. Och han har sedan vägrat förklara till polisen vad han menade med det. Men så skrev han. Det är alltså helt uppenbart att Palme och regeringen hela tiden har vetat om och stöttat alla vapenförsäljningar till krigförande och andra länder i världen. Kontot i Schweiz var ju öppnat i Socialdemokratiska partiets namn. Och just den skandalen som omfattar Bofors och Indien har faktiskt beskrivits i ett program på statstelevisionen för många år sedan. Eventuellt inpetat i en serie så det inte skulle få för mycket uppmärksamhet. Där det i alla fall finns exempel på en annan inspirerande hederlig polis som gick så långt för att blåsa i visslan så han höll sig hemlig i hela 25 år innan han trädde fram. Vi läser om det inspirerande programmet på nätet. Svensk dokumentärserie från 2013. Del 5 av 8 1987 avslöjas att vapenföretaget Bofors betalat ut 300 miljoner kronor till bankkonton i Schweiz för att vinna en kanonorder till Indien. Ett avslöjande som sopas under mattan i Sverige, men som fäller en regering i Indien. Vincent Dahlbäck träffar den hemliga källan Sten Lindström som trädde fram efter 25 år. Jag menar att detta är ett mycket talande, beskrivande och inspirerande program i att denna visselblåsarhjälte i alla fall försökte till varje pris nå ut utomlands med de smutsiga affärerna som Palme och Bofors höll på med i världen. Det inspirerar verkligen till att det är i utlandet som möjligheterna finns för att avslöja sanningarna bakom Palmemordet. Uppmärksamma även den skenhelighet, hyckleriet, som Sverige står för i världen. När sanningen och verkligheten är en helt annan. Försök även ta in hur chockad Sten själv var av allt han fick reda på. Lögnerna och arrogansen. Hur besviken han blev av det han hittade inte stämde med det förtroende som han och andra hade för det politiska. Den känslan kan man verkligen leva sig in i. Allt som går emot det man själv blev uppfostrad till. Men också hur Palme stöttade Bofors i att tillverka och sälja vapen till omvärlden, nu när svenska beställningarna minskade och äventyrade svenska arbetstillfällen. Vi läser även bakgrundsinformationen till programmet på den YouTube-kanal som programmet finns att se. Dokumentär om Boforsaffären, Sverige 1980-talet. En historia om en vapenaffär och mutor mellan Bofors/Sverige och Indien. Affären blev en stor skandal och slog ned som ett bombnedslag hos det svenska folket. Boforsaffären är ett samlingsnamn för 2 vapenaffärer som vapentillverkaren Bofors var inblandad i och som upptäcktes under 1980-talet. Det gäller dels smuggling av vapen, dels påståenden att Bofors skulle ha använt sig av mutor för att få sälja haubitsar till Indien. I maj 1984 lämnade Svenska Freds- och skiljedomsföreningen in en polisanmälan mot Bofors för vapensmuggling. Bofors hade 1979 och 1980 smugglat 300 exemplar av luftvärnsroboten Robot 70 via Singapore till Dubai och Bahrain i Mellanöstern. Enligt vapenexportlagen så får man inte exportera krigsmateriel till länder som är i krig, har en risk för att hamna i krig eller till ett land som bryter mot de mänskliga rättigheterna. För att kringgå detta sålde man Robot 70 till ett företag i Singapore vid namn Unicorn International som sedan sålde vidare Robot 70 till Dubai och Bahrain. Den 28 maj 1985 trädde Ingvar Bratt fram som mannen som avslöjade affären. Den 22 december 1989 dömdes Bofors-direktörerna Martin Ardbo,
Lennart Paulsson och Hans Ekblom till villkorlig dom för varusmuggling av Stockholms tingsrätt. De 3 fick betala kostnaderna för sina försvarsadvokater, Ardbo 920 000 kronor, de övriga drygt 500 000 var. Nobel Industrier dömdes att betala 11 miljoner kronor i böter för att ha exporterat vapen olagligt. Under 1980-talet ville Indien köpa tungt artilleri. Olof Palme hade personligen tagit upp saken vid samtal med dåvarande premiärministern Rajiv Gandhi. Från den svenska statens sida hade man också ställt upp med kreditstöd samt med garantistöd. Det vill säga att ordern skulle fullföljas även om Indien skulle hamna i en väpnad konflikt. Den indiska regeringen hade på ett tidigt stadium, redan 1980, gjort klart att man inte ville se några mellanhänder vid vapenaffärer. Både 1983 och 1985 återkom Indien och uttryckte sitt missnöje över att Bofors använde mellanhänder. I sista förhandlingsomgången fanns 2 leverantörer, Bofors samt en fransk tillverkare. Ordern var värd 8,4 miljarder kronor. Den 14 mars 1986 beslutade den indiska regeringen att ordern på 410 stycken Haubits 77B skulle gå till Bofors. Med anledning av Olof Palmes begravning var den indiske premiärministern Rajiv Gandhi i Stockholm den 15 mars och överlämnade det officiella beskedet. Den 16 mars 1987 avslöjade Sveriges Radios ekoredaktion att Bofors hade mutat sig till ordern. Genom bankkonton i Schweiz hade Bofors kunnat muta lämpliga beslutsfattare i Indien. Bofors förnekade att betalningarna till ett företag i Schweiz hade något samband med Indienaffären. Den 29 april gav utrikeshandelsminister Anita Gradin Riksrevisionsverket, RRV, i uppdrag att undersöka vilka betalningar Bofors gjort till utlandet. Riksrevisionsverkets rapport visade att Bofors betalat ut minst 260 miljoner kronor till ett företag i Schweiz. Huvudintresset i detta företag var en indier, W.N. Shadha, som varit agent åt Bofors i många år. Till RRV uppgav Bofors att man hade avvecklat sina mellanhänder i Indien 1985. Den 19 augusti 1987 beslöt chefsåklagare Lars Ringberg att inleda förundersökning för bestickning. Denna utredning lades ned i januari 1988. I Indien fick mutskandalen mycket stor uppmärksamhet och anses ha bidragit till att Rajiv Gandhi och kongresspartiet förlorade parlamentsvalet i november 1989. Bofors-direktören Martin Ardbo kallades till rättegången i Indien 1999 men vägrade att inställa sig. Den 24 april 2012 framträdde Sten Lindström, tidigare kriminalkommissarie och utredare vid Ekobrottsmyndigheten, och bekräftade att han i samband med avslöjandet överlämnat över 350 dokument till en indisk journalist. Dokumenten innehöll bland annat betalningsinstruktioner till banker, hemliga avtal, mötesprotokoll och anteckningar ur dagböcker. Lindström angrep dåvarande Boforschefen Ardbo till och med dolt mutorna för sin egen marknadsdirektör. Enligt Lindström uppgav Ardbo att han skulle ta sanningen med sig i graven, och inget mer framkom då Lindström träffade Ardbo en kort stund innan han gick bort. Så min absoluta uppmaning är att titta på denna, med denna bakgrundsinformation i bakhuvudet. Även ha Arnolds berättelse från verkligheten i bakhuvudet och försök förstå vad som inte sägs och inte ens tas upp i diskussionen. När det gäller smugglingarna Bofors ägnade sig åt vid tiden för händelserna, så förstår man mycket snabbt hur mörklagd verkligheten har varit av de styrande i landet. Fråga dig själv hur mycket om smugglingar av Robot 70 till Iran via Malaysia du hör om i detta av statstelevisionen kontrollerade program. Bara tidigare smugglingar via Singapore till Dubai och Bahrain. Var det polisen som inte fick gräva i det andra? Eller var det statstelevisionen som grindvaktade bort det? Väldigt lite om den långa konflikten mellan Iran och Irak och användning av Bofors vapen i Persiska golfen, samtidigt som händelserna med Indien utspelade sig. Vad stod det egentligen mer för saker i Ardbos dagböcker? Är det också inte väldigt anmärkningsvärt, det som hände när Sten försökte utreda och när personal hos Bofors antydde att han som utredande polis skulle vara en landsförrädare?
Om inte det säger en hel del om Sverige, svensk vapenexport, alla kostnader för Sverige som det fört med sig, så vet jag inte vad som annars gör det. Hur hela det svenska etablissemanget hållit detta från befolkningen i så många år och fortsätter att göra det, är en skam för landet. Hoppas som sagt att Sten Lindström kan imponera och inspirera fler i vår framtida resa att lyfta fram den verkliga bakgrunden och omständigheter runt Palmemordet för omvärlden.